Idag är jag tillbaka vid Sankt Anna-gården som ligger precis vid Lagnebron och Lagneströmmen här i Sankt Anna. Det är många som är ute med sina båtar den här härliga sommardagen. Mina gäster som kommer hit snart, de kommer inte med båt. De skulle vilja cykla hit tror jag. Det är artisten Magnus Bäcklund och skådespelaren Carina Pärenkrans som kommer hit. Och de trivs nog bra ihop tror jag. Det ska bli spännande att träffa dem tillsammans. Men vadå? Du har ju två hjul. Vadå två hjul? Jag når ju inte ner till tramporna. Här kommer de! Ja, men vilken entré! Oj, oj, oj. Det ska vara Magnus och Carina för det här, va? Hej, tack så mycket. Hur klarar du av det? Jag vet faktiskt inte. Jag har lite ont. Jag har lite ont i skrevet. Välkommen. Tack. Ja. Ja, då. Det... Som sagt, jag sa den är lite högt upp för mig. Men... Börjar med lite mat då. Det är nog säkert. Ja, det låter gott. Fantastiskt. Ja. Jag har cyklat en bit nu så jag är lite hungrig där. Så kul att ni ville komma hit då, och på samma dag liksom. Det var ju, känns ju lite extra trevligt för ni är ganska busy båda två. Mm. Eller? Carina. Det passar så bra. Kul att se dig igen. Ja, detsamma. Verkligen. Vi har haft mycket med varandra att göra. We go way back. Ja. 2000 måste det ha varit. 2000, var det 2001. Nej. Jo, tror det. Och vad gjorde ni då tillsammans? Krogshow. Precis, krogshow. På Pallas, Norrköping. Precis, den bästa av alla. Ja. Mm. Och vilket var bästa numret där? Det har ni förträngt. Ja, det var nog, nej, men det var bra allting, vet du. Ja, allting. Ja. Jo, men jag kommer ihåg ett medley som vi gjorde som var både musikaliskt bra och väldigt roligt. För jag stod ju lite mer för det roliga. Ja, så. Jo, ja. Det brukar ju du göra. Men du kommer ihåg det här Björn Skifs medley som här, det var inte det. Med massa goa gamla skivslåtar. Ja. Akta dig bland annat. Ja. Akta dig, ja. Precis. Och publiken, var skiträdd. Ja, men det var häftigt var det. Ja. Ja, vi hade lite turné till och med. Vi var, tror jag, om det var i Eskilstuna på något torg eller vad det var. Ja, i Skara. Ja, just runt om, ja. Och vi bytte om på lastbilsflak. Gjorde vi. Snacka om låser. Det var fina tider. Hörrni, mina kära gäster, det här är alltså väldigt god mat här då på Sankt Anna-gården. Mm. Det är lokalproducerat. Det är då en älg som ligger här på tallriken och lite annat smått och gott. Okej. Titta. Det ser jättefint ut. Ja. Skjuten rakt på sak här då i Sankt Anna. Så varsågoda. Tackar, alltså, tackar. Enhjuling, Magnus. När lärde du det egentligen? Ja, alltså när jag tänkte till så var jag förvånad själv att det var så länge sedan jag cyklade. Det är ju över 30 år sedan jag cyklade på enhjuling. Och det gick ju bra som helst. Ja, det gjorde det väl inte, men det gick i alla fall okej. Tycker liksom du kom ganska många meter. Jo, alltså det är lite konstigt där att kroppen minns hur det var. Att man kommer in i det ganska fort. Men vi var ett gäng från Hällefors där jag växte upp då som... Det var ju en fluga helt enkelt. Det blev en fluga. Okay. Alla skulle ha enhjuling. Mm. Och då bara höll vi på tills vi verkligen kunde. Och vi cyklade, hoppade både upp och ner i trappor och vi cyklade baklänges. Så vi gjorde lite konster och tricks. Inte idag, men då gjorde vi det. Mm. Så jag var typ 14-15. Ja. Mm. Sitter i fortfarande. Ja. Carina, så du får ju också göra en hel del sån här spännande grejer på scenen. Måste man ha bra balans inne för att vara entertainer liksom? Ja. Nej, men ska man upp till exempel och sätta en boll i en basketkorg som är 2 meter upp, då är det viktigt att man har spänst och balans. Och... När man är hur lång? 1,55. Ja, precis. Då... Det är bra gjort. Mm. Mm. Det är bra att man har kontroll på den lilla kroppen, så att säga. Mm. Nu är ju så, ni är ju faktiskt inte bara lokalkändisar, ni är rikskändisar. Mm. Magnus liksom vunnit hela... Ja, det är väl flott. Mm. Mm. Känns det bra eller känns det jobbigt? Nej, men det känns bra. Nu känns det så länge sedan så att jag, när du säger så där att riktkändis, det är jag väl ändå inte. Men visst, okej. Okay. Mm. Det är väl en del som känner igen mig fortfarande så där. Mm. Och det var ju en otrolig resa då 2003. Då var man ju överallt och syntes ju väldigt mycket i tv och hördes i radio och så vidare. Men jag tänker inte så mycket på det här när du säger riktkändis. Jag är bara jag. Jag är bara Magnus Bäcklund. Ja. Fast det känns inte grann som att du ska ju tacka mig bland annat som verkligen röstade så intensivt. Precis, på dig där det i Fame Factory. Var tack vare Carina att Magnus vann. Har inte jag gjort det då? Jo då, det kanske var. Jag har. Ja. Eller har jag inte det? Men då får jag tacka så mycket. Tack ska det var så lite. Men Carina, alltså du är ju kanske ännu mer liksom ljudigt med hela svenska folket än Carina. Mm. Tack vare din dotter faktiskt.
ja. Som skickade iväg dig på den där audition. Mm. Brukar hon ge dig goda råd? Ja, jag tycker att båda barnen gör det. Och... Mm. Men just när det här, därför att då drev jag ju Skandiateatern. Mm. Och jag tyckte inte att jag hade tid. Och hur många castings har man inte varit på om man har blivit kallad tillbaka, callback som det heter. Och sen ändå inte fått det. Nej. Så jag tänkte, det är slöseri. Mm. Jag visste att det kunde bli en långkörare, så att då var det min dotter då, Gabriella, som sa, men jag hänger med. Mm. Okej, liksom. Mm. Så stressade upp och det kändes bra. Och sen så blev det en callback och då tänkte jag också, nej, jag struntar i det här. Men då åkte jag på callback och då var jag tillsammans med Pernilla som jag nu gör Judith och Judith med. Mm. Så att vi hamnade liksom, det var samma par där. Och då kände jag direkt att det här får vi. Kände du Pernilla innan då? Nej, inte alls. Nej. Nej. Vi hittar varandra liksom. Och sen, vilken grej alltså. Det är många som har sagt så här, de måste ju vara systrar. Ja. De tycker ni är så lika. Och så liksom. Säger ni att ni inte är så lika egentligen, bara korta och... lite runda och gulliga. Precis. Så här, när vi får av oss perukerna så tycker vi att vi är rätt så olika. Men mer om fast på... är ni faktiskt rätt så olika. Eller hur? Det vet ju du. Mm. Ja. Men hur många rullar har ni gjort med Judith och Judith? Vet inte. Det är över 50. Men nu är det är faktiskt 7:e året vi är inne på. Wow. Fattar det länge. Och det hade man nog inte trott från början. Man kanske tänkte, eller de pratade om att vi tror att det här ska hålla på i 2 år. Och man tänkte... Oj, det hinner man ju tröttna på flera gånger om. Mm. Men ingen har tröttnat då. Nej, men det är riktigt bra reklam. Alltså det är ju, tycker jag, en av de bättre som man ser. Sådär. Jag hör att han skulle gärna vilja vara med lite. Ja, jag lobbar lite för den. Behöver ni ingen sån där liksom, liten gubben i lådan? Nej, vars. Nej, men jag tycker ändå, helt ärligt, jag tycker det finns vissa reklamer som är bra. Andra är sådär mindre bra, man säger. Mm. Men den här tycker jag hör till de bättre. Men hur är festivalen nu då? Alltså, ja. Du har vunnit allting, ni kom ju nästan med. Varför blev det inte så då? Ja, varför blev det inte så? Ja, vi trodde... Det var Judith och Judith som skulle göra Melodifestivalen. Nej, det var Carina och Pernilla. Det var det. Och vi skulle ju inte alls vara lika, nej. Judith och Judith. Utan det var liksom vår låt själva. Som vi hade varit med och gjort. Och, och vi trodde att vi hade kommit med. Sen så blev det inte så. Det är mycket politik i det där. Ja, det är det. Det är då säger då var man besviken, men nu så tänker man att nej. Visst, det skulle ju vara roligt. Ja, eller det är aldrig för sent. Ser du det? Nej, det är aldrig för sent. Det tror jag inte. För mig kanske det är för sent nu, men jag har ju fått gjort det. Jag har inte bara en gång. Alltså. Vi får väl slänga ihop en duett tillsammans. Tre gånger har varit i final och en gång gick det riktigt bra. Ja, vi kanske ska göra något ihop. Eller hur? Oh. Det har vi gjort förut. Du har ett nytt uppslag. Ja, ett helt nytt uppslag. Ja. Skål för det. Skål för det, precis, det skålar vi på. Äta och prata samtidigt, tycker vi gör det rätt bra faktiskt. Jag tycker också det. Och det var fantastiskt gott, måste jag tillägga. Gott. Det var riktigt, riktigt gott. Ja, det var det. Sommar, skärgård och grillat är liksom, det är något vi svenskar gillar. Vad hamnar på grillen hemma hos er, Carina? Oh, lax tycker jag. Mm. Men också kött naturligtvis. Jag är en riktig sån köttälskare. Mm. Att, en riktigt liksom, en marinerad, god marinad... Mm. Gärna med vitlök, lite mango, lite så. Och sen en god grön sallad till. Det är smasken. Vi kommer hem till dig. Ja, men jag håller med. Garanterat. Mm. Jag grillar också lite av varje. Gärna fisk som sagt. Men mycket av kyckling, vanligt kött. Liksom. Är det du som grillar hemma? Ja, det är både och. Men jag grillar ganska ofta. Jag tycker det är en rätt skön feeling att stå där vid grillen och vända på... Varför är det alltid killen som står vid grillen? Nej, jag vet inte. Det är väl bara lite manligt på något vis. Eller? Jag måste se. Jo, men jag tror att det beror på att det är det de fixar. Mm, det är det de fixar. Kan som om det skulle vara det lättaste. Liksom. Nej. Men jag tror att det är också att det är väldigt mycket som ska göras. När du ska äta ute till exempel, du ska duka, du ska bära ut, det ska vara dryck, du ska göra en sallad. Och det gör det så att den som har mest tid att kunna hålla koll på det som grillas, det verkar ha varit mannen. Hörru du, mannen i sällskapet här, vi ska få höra dig sjunga lite. Du har med dig en duktig gitarrist, Mikael Lindholm. Vad får vi höra, Magnus? Ni kommer att få höra en gammal Beatles-låt som vi tycker är fantastisk, som heter Eleanor Rigby. En ganska talande text också. Ja. Ett tema sådär som vi ska bry oss om varandra. Det finns många ensamma människor. Ja. Mm.
fint tycker jag. Du kan få sticka iväg till scenen. Vi sparar din mat, jag lovar. Ja, gillar du Beatles, Carina? Ja, det är klart man gillar Beatles. Så du sjunger ju faktiskt en hel del själv. Sjungit mycket genom åren. Ja. Mm. Vad sjunger du helst? Du sjunger själv? Oh, jag tycker om att sjunga svenskt. Mm. När man har gjort mycket krogshow och så är det oftast på engelska. Men jag tycker om att sjunga på svenska. Och den låtskatt som vi har, det finns ju hur mycket som helst att välja bland. Mm. Vi får lyssna på dig nästa gång, tycker jag. Mm. Nu kommer i alla fall Magnus och Micke här med en Beatles-låt då. Vi är snart tillbaka. Eleanor Rigby picks up the rice in the church where the wedding has been. Lives in a dream. Waits at the window, wearing the face that she keeps in a jar by the door. Who is it for? All the lonely people, do they all come from? All the lonely people, where do they all belong? Father McKinsey, writing the words of a sermon that no one will hear, no one comes near. Look at him working, donning his socks in the night when there's nobody near. Why does he care? All the lonely people, do they all belong? Church and was buried along with her name. Nobody came. Father McKinsey wiping the dirt from his hands as he walks from the grave. No one was saved. All the lonely people, do they all come from? Thank you.